Hej, det här är mina bovar. Ett tag till, jag var inte seriös på de andra videorna. Fast det tror jag faktiskt att ni listade ut. Men, jag älskar brunetter. Vad ville? Vad du ville då? Ville då? Nej, vänta, jag ville. Åh, vad fint det är nu blöd. Kolla. Du.